Jag är så glad att ni ville vara här. Jag trodde att ni hellre ville vara på Kanarieöarna eller något. Toskana däremot, det är jag gärna åt. Jag skojar. Det kommer att bli regn. Inte enligt IR. Jag skiter väl i IR. Kolla rätt app. Appen styr vädret. Sjölyckan. Premiär 6 april i TV4 och på TV4 Play. Åh, det blir ju wow. Fucking fantastiskt.